Hilda hade känt sig utvilad hon också. Hon hade använt de lediga veckorna till att läsa och lyssna på radio och gå på bio. Ibland med Fanny, men oftast ensam. Hon hade tillbringat några dygn med Tolike och barnen i Connys lilla hus i utkanten av Åbo. Conny hade kommit med tåg från Helsingfors en dag då Mikado höll stängt. Resten av tiden hade Matilda hållit sig hemma. Bokade biljetten. Jo, 5400 kronor tur och retur och planet är halvtomt. Det var väldigt fint om man säger. Men sen efter några dagar när man liksom var där och fick se baksidan, man fick åka ut och besöka sjukhus och kliniker och sådär, då såg man verkligen. Och för att de själva är ålagda av staten att subventionera bensinpriset på gatan så att inflationen hålls nere och folk sig lugna. Sa han när Matilda Birefelt, Gustav i kören och Göteborgs domkyrkas kör samt Göteborgs symfoniker hörde vi under Ann-Marie Rydbergs ledning. Och Bengt Berg var det som spelade orgel. Det här är Klassisk förmiddag i P2 Sveriges Radio. Erika Libeck Lindahl heter jag. Från svenskt 1900-talsskifte ska vi bege oss söderut och bakåt i tiden ungefär 70 år till Italien. Första Billboard 1957. Så håll till godo. Clarice, November! Darling, you send me.
honest to do honest. Whoa, you thrill me. I know you thrill me. You thrill me. Honest to do. At first I thought it was in. So long. Now I found myself wanting to marry you. And oh, oh, oh. Send me. I know you, darling. You be honest to do. Så nu tänkte vi ha lite fest. Det här är en allsång som vi gör nu. En festmelodi helt enkelt. Får se om vi sitter eller står. DJ,